Välkommen till huset för mental hälsa. Den här tjänsten upprätthålls av Helsingfors och Nylands sjukvårdsdistrikt. Syftet med den här webbplatsen är att hjälpa personer som lider av symptom på psykisk ohälsa och deras anhöriga. Med hjälp av webbplatsen hittar du pålitlig information om psykisk hälsa, behandlingar som finns att tillgå och tjänsterna i ditt område. Tjänsten vägleder dig till sådan kunskap som är nyttig i just din situation. Handledningen sker med hjälp av en symptomnavigator som tagits fram av professionella. För att använda den krävs inga förkunskaper om psykisk hälsa. Du kan även söka efter information enligt kommun eller utifrån en eventuell diagnos. På den här webbplatsen har vi försökt samla så heltäckande information som möjligt om tjänsterna i regionen. Informationen om psykiska störningar är tillförlitlig och granskad. Webbplatsen är i första hand avsedd för vuxna personer och främst för personer som har för avsikt att söka vård men den innehåller även relevant information för diagnostiserade mentalvårdspatienter som redan får vård. För dessa personer finns det även virtuella grupper för kamratstöd på webbplatsen. Närmare information om ansvarsfrågorna med anknytning till tjänsten hittar du under länken Ansvarsfrågor på sidan.